På ett företag är antalet kvinnor 45 fler än männen. 20% av kvinnorna och 12% av männen röker. Antalet rökare är 57 stycken. Hur många jobbar på företaget? Även nu startar vi med ett antagande. Och antagandet i det här fallet är att X är antal kvinnor. Och så säger vi att Y, det är antal män. Om det är så, så ger det i så fall att om vi tar antalet män och lägger till 45 personer till, så blir det lika många som antalet kvinnor. 45 fler än männen. Här står det att antalet kvinnor är 45 fler än männen, precis som vi har här uppe. Samtidigt så vet vi någonting om rökarna på den här arbetsplatsen. Vi vet att 20% av kvinnorna tittar på rökare. 20% det skriver vi som 0,20 gånger x. X var antal kvinnor är rökare. Så det är rökande kvinnor vi hittar då. Rökande kvinnor. Och 12% av männen röker. Och det kan vi skriva som 0,12 gånger y. Som var antalet män, det vill säga 12% av männen är rökare. Dessutom så vet vi att om vi lägger ihop antalet rökande kvinnor med antalet rökande män, så ska det bli 57 stycken. Och antalet rökande kvinnor, det var 0,20x. 0,20x är antal rökande kvinnor. Plus 0,12y som är antal rökande män. Det ska bli totalt 57 stycken. Nu har vi fått upp 2 stycken samband mellan antalet kvinnor och män. Då kan vi skriva upp ett ekvationssystem. Där vi säger att x är lika med y plus 45. Och så vet vi att 0,20x plus 0,12y är lika med 57. Den första ekvationen beskriver sambandet mellan antalet kvinnor och män, medan den andra ekvationen handlar om antalet rökare på arbetsplatsen. Men i båda ekvationerna betyder x antal kvinnor och y betyder antal män i båda ekvationerna. För att lösa ekvationssystemet så kan vi antingen använda substitutionsmetoden eller additionsmetoden. Men eftersom x nu står ensamt här redan i vänster led, så kan vi ersätta x i den andra ekvationen med det som x är, nämligen y plus 45. Och då ser vi att vi har 0,20 gånger x, men istället för x så skriver vi y plus 45 inom parentes för att visa att alltihopa det här är x, plus 0,12 y är lika med 57. Och nu har vi en ekvation med en enda obekant, och då kan vi lösa den och få reda på vad y är, det vill säga antalet män. Då multiplicerar vi in 0,20 i parentesen, så vi får 0,20 y plus 0,20 gånger 45, eller 20% av 45, som är 9, plus 0,12y, och det ska vara lika med 57. Nu vill vi samla alla termer som innehåller y, och då har vi 0,20y där och vi har 0,12y, och sammanlagt så får vi 0,32. Y. Men vi vill att y ska vara ensamt i vänsterled, så vi tar minus 9 på båda sidor av ekvationen för att få bort den här konstanten. Så vi får i högerled får vi då 57 minus 9 som är 48. Dividerar vi nu med det som står framför y, 0,32 i båda sidor av ekvationen. Så kan vi få fram att y
är lika med 150. Och när vi nu vet vad y är, alltså antalet män, så kan vi få reda på vad antalet kvinnor är. Detta ger nämligen antalet kvinnor, det var antalet män, y, plus 150. Men nu vet vi att y då är 1. Förlåt, nu skrev jag helt fel. Antalet män är ju 150 och så lägger vi till 45 stycken. Så får vi antalet kvinnor. Och det blir 195 stycken. Nu skulle det vara väldigt frestande att skriva svar. Antalet män, eller om vi börjar med kvinnorna. De är 195 stycken. Och antalet män är 150. Men frågan var inte hur många kvinnor och män vi hade på företaget, utan hur många som jobbade totalt på företaget. Så vi måste svara totalt jobbar, och då lägger vi ihop de här två. 345 stycken på företaget.